Hej och välkomna till detta webbinarium. Jag heter Johan Myrfeldt och är chef för debatt- och seminarieverksamheten på Kulturhuset i Stockholm. Och tillsammans med Utrikespolitiska institutet så presenterar vi under hösten seminarium i digital form kring aktuella utrikesfrågor. Och det här är vår säsongsfinal som vi kör ikväll, så varmt välkomna än en gång. Ämnet den afton är det amerikanska valet. Hur kommer valresultatet påverka USA och hur kommer det påverka världspolitiken? Joe Biden är som bekant utsedd till vinnare, men samtidigt använder president Donald Trump och hans administration en konfrontativ och polariserande retorik kring valresultatet. Så vad händer egentligen i USA just nu och vilka är stämningarna i landet? Och vilka konsekvenser kommer valets utgång att få i världspolitiken och den globala miljöpolitiken? Kommer USAs relation med Europa och Ryssland förändras? Vilken betydelse har varit för fredsutsikterna i Mellanöstern? De här frågorna och många fler ska en expertpanel diskutera här den kommande timmen, eller den kommande 59 minuterna blir det nog till och med. Seminariet leds av Ylva Pettersson från Utrikespolitiska institutets Europaprogram. Och jag lämnar ordet till dig nu då, Ylva, så får du presentera paneldeltagaren. Take it away! Tack så mycket Johan och tack till Kulturhuset för det här samarbetet. Ja, 59 minuter på oss att reda ut vart världen är på väg utifrån det amerikanska president- och kongressvalet. Som tur var har jag en eminent talaruppställning med mig som ska hjälpa mig med det här. Jag har Sanna Thorell-Görling som är journalist vid Dagens Nyheter. Martin Krag, programchef på UIs Ryssland- och Eurasienprogram. Gunilla Reichel som är programchef på UIs globala politik- och säkerhetsprogram. Rosberg Parsi, chef för UIs Mellanösternprogram. Och Björn Fägersten, Mellanöstern och Nordafrika ska jag faktiskt säga. Och Björn Fägersten som är chef för vårt Europaprogram. Och jag tänkte kasta frågan direkt till... innan vi börjar. Alla ni i publiken, passa på att ställa era frågor. På Zoom kan ni göra det i Q&A-funktionen. Och på Facebook kan ni skriva direkt kommentar under filmen. Så ska vi försöka lyfta in... Jag ska försöka lyfta in så många frågor som möjligt. Men jag ska börja med en egen fråga och den ställer jag till Sanna. Justitiedepartementet i USA har inte hittat några bevis för valfusk som har varit i sån omfattande storlek att de skulle kunna påverka valet. Tror du att de juridiska turerna är över i och med det? Och mikrofon. Och där har vi mikrofonen. Ja, det var ju en bra fråga. William Barr, alltså justitieministern, sa i en intervju då med AP häromdagen att han inte hade hittat någon, att det fanns ingenting som tydde på valfusk. Och det är ju spiken i kistan igen, kan man ju säga, för Donald Trumps försök att utmana valresultatet. Det är ju ingenting hittills som har gått han och hans advokaters väg. Donald Trump följde upp det här med ett ganska märkligt tal från Vita huset där han stod och pratade i 45 minuter inspelat. Där han nu påstår att det här, att valet fortfarande inte är klart och att han egentligen har vunnit det och så vidare. Man kan ju notera att det var ju ingen av de stora kanalerna som direkt sände det här talet eller som har sänt det alls. Jag tror att det är mycket möjligt att han fortsätter försöka, men jag tror inte att det finns någon som är seriös bedömare som tror att det här kommer att leda någon vart. Jag tror inte att Trump själv kommer att erkänna sig besegrad överhuvudtaget. Jag tror inte att det kommer att hända. Men jag tror inte heller att det spelar så stor roll att han gör det. Och det är mycket som tyder på att han ändå trots allt kommer att lämna Vita huset. Så att jag tror att ja, man kan nog se det här som... Nu är det ganska klart att det kommer att hända det som bör hända. Och om man tittar då på Joe Biden, han har ju redan utnämnt en del ministrar. Vad skulle du säga att de tilltänkta ministrarna, hur skulle det påverka den amerikanska utrikespolitiken? Ja, men Biden har ju utnämnt det är ju en återgång till någon slags normal amerikansk utrikespolitik. Man går tillbaka till, många av dem som han har utnämnt är ju personer som har lång erfarenhet, som han känner väldigt väl. Många kommer ur den gamla Obama-administrationen. Utrikesministern Antony Blinken är ju en person som har funnits med väldigt länge.
Sen är ju frågan, vad, och han visar ju då att han vill tillbaka till någon slags internationellt samarbete. Man kommer att gå tillbaka till klimatavtalet, man vill komma tillbaka till WHO, spela en aktiv roll i FN och så vidare. Sen är ju frågan, det är ju också en annan tid än den tid där Obama var president. Det finns, för det första har han ju en stor global kris, alltså pandemin måste ju hanteras först. Men sen måste man också, tror jag, komma ihåg det, att det var ju trots allt 70 miljoner amerikaner som röstade aktivt på Donald Trump, som uppskattade hans politik. Och det tror inte jag att Biden helt kan ignorera. Och det beror på hur långt han, vad han verkligen kan åstadkomma, det är något helt annat. Men jag tror att man får se ett mycket mer utåtriktat USA på många sätt som vill samarbeta internationellt. Du nämner de här att Biden inte kommer kunna ignorera de här människorna som röstade faktiskt på Trump. Ser man några tecken i regeringsbildning eller på något annat sätt att han försöker att få in republikanska ministrar eller någonting som skulle liksom sträcka ut en hand? Man har inte sagt, det är inte riktigt färdigt än, men jag tror att man, så det återstår väl lite grann att se. Vi vet ju faktiskt inte vem som kommer att ha, vilket parti som får majoritet i senaten, eftersom det beror på de här senatsvalen i Georgia den 5 januari. Och innan dess så vet man ju inte hur lätt eller svårt det blir för Biden att få igenom, få godkänna de flesta av de här personerna. Och det, mycket tyder väl på att han kommer att visa det genom att utnämna folk som inte är allt för kontroversiella. Jag tror att det är osannolikt till exempel att en person som Bernie Sanders skulle bli arbetsmarknadsminister och så vidare. Sen är det ju intressant att se att vi vet ju inte vem som blir försvarsminister än. Det är ju inte klart till exempel. Det blir ju spännande att se. Och sen får vi se hur svårt det blir för dem att få igenom ministrarna. Det är ju inte säkert att alla får klartecken. Det återstår ju att se lite här. Jag tror att han måste förhålla sig till republikanerna i allra högsta grad. Martin, vad säger du om valets utgång och hur det kommer påverka relationerna mot Ryssland främst? Man kan väl säga att det egentligen inte kommer förändras särskilt mycket i sak. Rysslands något i dagsläget etablerade position som en slags utmanare eller motståndare till en USA-ledd världsordning, den är ju tämligen stabil, och Vladimir Putin, Rysslands president, är ju nöjd med detta. Och även för ett amerikanskt liksom etablissemang så passar han rätt bra in i rollen som en bondskurk då. Det är klart att det kan uppstå en del slitningar där, inte minst med EU, Tysklands ambitioner att bygga Nord Stream 2 exempelvis, om USA går vidare med sanktioner där. Men i övrigt så kommer det vara en rätt harmoniserad bild i Vita huset och i kongressen, där det också finns en konsensus mellan republikaner och demokrater om att isolera Ryssland. I världspolitiken så har ju Ryssland kommit att spela en mer framträdande roll, och i en rad länder där Ryssland är engagerad i militära konflikter, främst Ukraina och Syrien, där är ju meningsskiljaktigheterna med väst fundamentala, och det är svårt att se hur USA skulle på något sätt förändra sin etablerade position. Trump gjorde det inte, han förmådde inte göra det i alla fall ens om han hade haft ambitionerna, och Biden kommer ju ha en väldigt förutsägbar inställning i de här frågorna om folkrätten, suveränitet och territoriell integritet och så vidare. Däremot så kommer han ju inte nödvändigtvis pressa på att exempelvis Bashar al-Assad ska avgå när Ryssland alldeles uppenbart lyckats få igenom sin vilja att han sitter kvar. Det som skulle kunna under närmaste året bli en överraskning som på något sätt skruvar upp det här försämrade läget till en ännu mer försämrad situation, det skulle ju vara ifall någonting händer i Belarus, alltså en massiv ökad repression med någon typ av indirekt eller direkt stöd från ryskt håll mot de här demokratiaktivisterna eller demokratirörelsen som har växt. En annan fråga som plågade Trumps hela mandatperiod var ju den ryska valpåverkan 2016. Cyberoperationerna,
ja, hack and leaks som det kommer att kalla när man då läckte Hillary Clintons administrationens eller valkampanjens e-post och trollade på sociala medier och så vidare. Det finns inga indikationer på att något liknande ambitiöst projekt skedde i årets val, och det får man väl säga är bara bra egentligen, för att det gör ju att Biden inte behöver bekymra sig över liksom frågor om ifrågasatt legitimitet eller att det skulle på något sätt väcka nya utredningar med mera som kommer att destabilisera USA inrikespolitiskt då. Och inte heller kommer det paralysera USAs relationer till Ryssland som det gjorde för Trump, som ju inte lyckades åstadkomma någonting i den vägen. Slutligen då så kan man ju få se om Biden lyckas åstadkomma några förnyade initiativ med vapenkontroll och nedrustning. Där finns det väl vissa förhoppningar om att det här nya startavtalet som löper ut då, att det kanske inte ska kunna komma någon kompromisslösning, och att de två stora kärnvapenmakterna som ändå USA och Ryssland har förblivit fortsätter en dialog med rustningskontroll och kärnvapenkontroll. Jag tänkte fråga dig också, Martin, om du ser några så här sakfrågor eller områden där du tror att det kan underlätta för relationerna mellan USA och Ryssland att hitta samarbetsformer. Då kanske just det här med vapenkontroll och nedrustning är ett sådant. Är det några andra områden som du tror skulle kunna ha en ljusare framtid? Jag tror att det finns enorma inträdeshinder i termer av misstroende. Och Obamas, liksom ett av hans stora projekt som säkert Rosberg kommer prata mer om, med kärnenergiavtalet med Iran, där Ryssland spelade en viktig roll. Där har man ju nu insett då, eller blivit påmind om att amerikanska presidentval och så vidare kan förändra de här avtalens giltighet. Obama undertecknade det och Trump upphävde det, och frågan är om Biden lyckas få med sig några länder på ett nytt liknande avtal, och vad det då betyder för Nordkorea eller något annat typ av problem här där Ryssland möjligtvis skulle kunna ha en konstruktiv roll. Men det finns inga indikationer att det finns några sådana ambitioner på någon sida. Men däremot vad gäller kärnvapen så finns det gemensamt intresse, och som är ganska unikt rysk-amerikanskt intresse, som de flesta andra länder egentligen, vare sig de är kärnvapenstat eller inte, kan så att säga påverka. Det är en av de få genuint rysk-amerikanska frågorna. Vi ska skicka vidare den frågan till Rosberg alldeles strax. Men först så tänkte jag fråga dig, Gunilla. Kommer USA kunna utöva ledarskap inom internationell klimatpolitik? Ja, alltså, men klimatet är ju det här området där Bidens seger verkligen har en jättestor betydelse på olika sätt. Och det internationella klimatsamarbetet, det får ju en väldigt skjuts genom Biden, och att liksom man får en president som förstår klimatfrågan och som faktiskt erkänner vetenskapen bakom klimatfrågan eller förändringarna. Och det här i sin tur, det blir en väldigt tydlig signal till andra länder att USA kommer att arbeta mot klimatförändringarna och att man kommer att öka den egna ambitionen. Biden har ju ett klimatpaket som har en ganska stor ambition i sig. Det har fokus på att skapa jobb och liksom där också finns en vilja till ett globalt ledarskap. Och sen så kommer de ju också att återinträda i Parisavtalet, eftersom USA utträdde formellt efter valet här precis. Men så nu kommer de ju då återinträda, och det här är ju också en väldigt stark signal till just ja, det internationella klimatsamarbetet. Det är en signal till andra länder om att, alltså att USA är med, och tillsammans med nu med EU och Kina och Sydkorea och Japan så har USA också kommer att sätta sina mål om netto nollutsläpp till 2050. Och det här gör ju då att alla länder, stora utsläppsländer, de går åt samma håll i klimatfrågan, och det är ju oerhört viktigt. Sen är ju så här, trovärdigheten i ett ledarskap, det bygger ju på klimatområdet, det bygger ju på att man kan åstadkomma utsläppsminskningar på hemmaplan.
Och det, jag menar, nu har ju Biden det här ambitiösa klimatpaketet på plats, och, men det ska ju också då gå igenom, och många av de här frågorna måste ju igenom senaten, och vi vet inte hur den kommer se ut. Och där kan det ju bli problem. Sen kan ju då Biden göra andra saker med presidentdekret och så. Men det är fortfarande, det finns lite bitar då som man kan snubbla på. Sen är det ju en annan aspekt i det här. Det är ju att USA inte kommer tillbaka till samma scen här som för 4 år sedan. Och världen har ju inte stått stilla här. Utan det är ju, det finns egentligen ingen liksom tydlig ledare i klimatsamarbetet just nu. Utan det är snarare att det finns flera stycken som gör satsningar. Där till exempel EU satsar ju på sin Green Deal, alltså grön omställning, och Kina har ju precis presenterat en ökad klimatambition och en önskan om att satsa på elektrifiering. Så att det är inte liksom att bara USA kan komma och skopa hem ett ledarskap på det sättet. Men det är också en annan bit i det, att USA har alltid haft den här svårigheten att vara en effektiv ledare på inom klimatarbetet, för att som jag tror de flesta vet så är klimatet en väldigt polariserande fråga i USA. Och det finns ju fortfarande den här tanken om att klimatpolitiken hotar den amerikanska livsstilen. Så alltså, oavsett vilken president det är, så blir det ju ofta ganska svårt att driva klimatfrågan. Men återigen då, så är ju klimatet just nu i en liksom, vad ska jag säga, omformning. Så man har ju den här, att det kopplas in i de här stora paketen för alltså, ekonomiska reformer efter pandemin. Så det finns en väldig kraft i det. Jag menar, Bidens paket är ju på totalt 2000 miljarder dollar i satsningar i den här omställningen. Till att också då göra USA till en ren energiekonomi. Så det är ju väldigt kraft i det som gör att USA skulle kunna ta ett tydligare ledarskap. Men ja, så svaret är inte så där jätteenkelt. Men jag skulle säga till en viss del. Men om det inte då blir för motigt och för kärvt att genomföra de här inhemska utsläppsbegränsningarna, vilket då skulle kunna skada trovärdigheten. Men det är ju som sagt, det är ju bara det att USA deltar och visar ambition, så gör att man säkert kommer att kunna utöva ledarskap inom vissa områden på klimatet. Och just det här att klimatfrågan är så polariserad i USA, tror du, alltså, kan man säga någonting ännu, eller måste man vänta tills de här senatsvalen är avgjorda, eller hur påverkar det? Ja, alltså om det blir republikansk senat, så kommer ju då, alltså om republikanen kommer att kontrollera senaten, så kommer ju Biden att möta ett väldigt hårt motstånd. Och alltså det gör ju då att liksom man kan få, det kan bli liksom förseningar och svårt att driva igenom de här stora paketen i ett svep. Så att det är liksom, finns ju vissa problem med det såklart, eller väldigt stora problem. Sen så finns det ju vissa andra möjligheter, som jag nämnde, de här presidentdekreten. En kraftfull åtgärd, det skulle ju vara till exempel att han försöker reglera utsläpp genom EPA, alltså Environmental Protection Agency i USA, eller andra sådana federala myndigheter som då kan användas för att genomföra klimatagendan bitvis, till exempel att man satsar på förnybar energi, eller att man ökar energieffektiviteten, eller regler för, alltså att man inför regler för företag för rapportering av klimatrisker till exempel. Och det där kan ju få väldigt liksom, stora konsekvenser för klimatet då, och för klimatambitionen. Sen ska man ju komma ihåg också att det republikanska partiet det förändras ju, det är ju under förändring också. Så det finns ju republikaner och republikanska senatorer som driver en mer klimatvänlig linje. Framförallt så ser man ju då yngre republikaner och republikaner som styr i klimatdrabbade områden, som liksom har uttalat att man vill se en bättre eller mer liksom kraftfull klimatpolitik. Så det är inte så där, loppet är inte kört på något sätt, utan det finns olika sätt att gå framåt. Sen kan jag också kanske tillägga att vissa har också framhållit just att Biden skulle vara rätt person i att få samling kring klimatfrågan och faktiskt liksom på något sätt kunna komma bort, kanske inte från, men bort i alla fall från den här polariseringen, för att han är så pass, alltså många år erfarenhet, och att han är väldigt van vid att förhandla över politiska gränser i svåra frågor.
vet hur systemet fungerar. Han har också ett väldigt bra klimatrekord på själv då, så kan man säga. Sanna, har du någonting att tillägga? Nej, men jag håller med precis som Gunilla säger. Det är ju en väldigt polariserad fråga. Det kommer ju bli, alltså inrikespolitiskt tror jag att det är, man ska inte ha för stora förväntningar på vad USA kan åstadkomma här. För att jag tror att just den här frågan om jobben är ju jättestor och Biden kommer inte att kunna driva igenom för, inte ens bland demokrater, saker som drabbar arbetstillfällen om man inte kan få med folk på att det finns arbetstillfällen i en grön omställning till exempel. Sen tror jag att man kan se också att det kan ske en del saker på delstatsnivå. Det ser man ju redan att det skiljer sig väldigt mycket på delstats, att olika delstater går olika fort fram. Kalifornien som är ett kanske det mest liksom progressiva exemplet, men det finns nog fler som kan hänga på när, om de känner att de har liksom Vita huset med sig. Sen kan man väl, tycker jag, bara notera det att John Kerry då, som har utsetts till särskilt sändebud för klimatet, det är en ny position som ju visar också ambitionsnivån. Och att han också sitter i det nationella säkerhetsrådet som visar att man ser på klimatfrågan som att den är, också har en säkerhetspolitisk dimension som också visar det. Gunilla, vill du säga någonting om den symboliska rollen av att man har utsett en särskilt sändebud för klimatfrågor? Ja, nej, men det är ju precis det Sanna var inne på här. Det är ju också väldigt viktigt, och John Kerry har ju också varit med i det internationella klimatsamarbetet och varit med och liksom arbetade fram Parisavtalet och hela den diplomatin där bakom. Så han i sig har ju en stor betydelse. Sen tänkte jag just det här med att han sitter då som, när man, i det här nationella säkerhetsrådet då, när man får en person som enbart fokuserar på klimatkrisen och där man då framar det som en säkerhetsfråga eller en risk. Det är också väldigt viktigt. Det får ju en liksom betydelse för hur man kan agera och vad man kan göra. Tack. Rospe, om vi då vänder oss till Mellanöstern, Nordafrika. Vad tror du om Bidens taktik där? Kommer han att försöka behålla goda relationer till Israel eller jobba för att återupprätta det här kärnenergiavtalet? Är det ens möjligt idag? Ja, det är det väl, men som jag har sagt förut, han är en mellanmjölkskandidat. Han är inte en person som vare sig har ett mandat eller nödvändigtvis vill ha ett mandat som är särskilt radikalt. Och den fråga, och man kan säga att de här huvudvärkarna som väntar honom, migränerna som väntar på honom i Mellanöstern, de är nu väldigt sammankopplade, det vill säga Israel-Palestina-frågan är nu också kopplad till Saudiarabien, Förenade Arabemiraten, fronten mot Iran. Så att det finns ingen början och inget slut på den här migränen. Man kan säga att han har gett lite olika signaler på vad han vill uppnå i relation till Iran, specifikt kärnenergiavtalet, där han i höstas då sa att man vill komma tillbaka till avtalet. Det håller han fast vid. Men Jake Sullivan då, som kommer bli hans nationella säkerhetsrådgivare, har ju kommit med lite mer, ska vi säga, ambivalent inställning till om avtalet i sig självt är värt så mycket. Och det har ju då att göra med att det finns människor i Washington, på både bland republikanerna men även bland demokraterna, som menar att nu har Trump dragit åt tumskruvarna på Iran, så varför inte utnyttja detta tillfälle till att avkräva dem fler eftergifter än vad avtalet tillåter. Och just detta var någonting som den iranska utrikesministern bokstavligt talat idag vid lunchtid bemötte. Och hans linje är att USA har brutit mot en FNs säkerhetsrådsresolution 2231 som är grunden för det här kärnteknikavtalet. Så att det är de som ska komma tillbaka och fortsätta följa FNs regler. Sen kan vi så att säga prata om allt annat därefter. Och det kan man ju tycka vad man vill om, men jag tror att lite grann i riktning mot det som Martin var inne på, så är det där finns en sak som, det spelar ingen roll vad man tycker om Biden, som amerikanerna någonstans måste liksom, det måste sjunka in hos dem. Och det är att det finns många länder på jorden nu där det finns ytterst lite förtroende för USA. Och det har inte att göra med Bidens kvaliteter så mycket som att alla vet att om 4 år så kan han bli bortröstad. Och om Trump, vilket finns en viss chans eller risk att han ställer upp, eller någon i hans riktning ställer upp, då kommer det få se en repris av att en hel del av det Obama gjorde måste bort för sakens skull. Och det var alltid där man har förhandlat fram, och framförallt de eftergifter man har gjort, noll värda. Så att där finns en tydlig, liksom, ett tydligt problem för Biden, egentligen oavsett hur långt
han vill gå. Och om han inte har senaten med sig så kommer han inte vilja gå särskilt långt i vilket fall som helst. Och sen när vi tittar på Israel och Palestina specifikt då, så kan vi se att Netanyahu sa väl någon gång här i, kommit upp för många månader sedan, att Trump var den bästa president som Israel någonsin haft att göra med USA. Någonsin, oavsett så att säga, allt annat. Och det stämmer ju i det avseendet att han, Netanyahu fick lite grann carte blanche när det kommer till Palestinien. Och Palestinas relation eller så att säga svaghet gentemot Israel i de här icke-befintliga förhandlingarna var ju usel som den var. Men den blev i princip icke-befintlig med Trump som president. Och Biden kommer ju inte att förändra den politiken i sakfrågan. Det vill säga Biden kommer med största sannolikhet inte att lägga särskilt många strån i kors för att hjälpa Palestina. Vad man kommer göra är att man kommer att bemöda sig om att stabilisera de palestinska områdena. Därför att man inte vill att de ska kollapsa. Det vill egentligen inte Netanyahu heller, men han har också sin inrikespolitik att ta itu med. Så att i det avseendet så kan man säga att Biden kommer att vara lite, enkelt uttryckt, snällare mot palestinierna. Men han kommer inte att egentligen verka för att deras, så att säga, situation på sikt strukturellt kommer att förändras särskilt mycket. Därför det skulle innebära att gå emot Netanyahu och delvis gå emot en inrikespolitisk opinion. Och där kommer de där 70 miljonerna som röstade på Trump in. Därför att där finns också det väldigt väl integrerat, just detta med att USA, Israel i vått och torrt. Och då är det Netanyahus vision av Israel som gäller. Vad tror du om andra regionala maktspelare? Jag tänker på Turkiet eller relationerna till Saudiarabien. Hur kommer det förändras? Ja, man kan väl säga att Förenade Arabemiraten har gått i bräschen för, och Saudiarabien står lite grann och i bakgrunden. Men vad de gjorde genom det här avtalet som de har haft med Israel, det är ju att garantera att även Biden kommer att, så att säga, vara välvilligt inställd. Därför det intressanta med Biden, i alla fall retoriskt, så har han varit rätt hård mot Saudiarabien på ett sätt som ytterst få amerikanska presidenter har varit. Inte ens egentligen efter 11 september så gav man sig, så att säga, på saudiska kungahuset, trots att 14 av 19 kapare av flygplanen som användes i det terrorrådet var från Saudiarabien. Så att Biden har ju, och även i senaten, i kongressen, så finns det ju de som vill trycka till Saudiarabien mer, just på grund av det som skedde i Khashoggi och generellt sett kriget i Yemen, som inte heller har varit särskilt populärt. Eftersom mycket av krigsmaterialen som används där kommer från USA. Men jag tror att Biden kommer att trippa fram väldigt försiktigt, som sagt, mellanmjölk. Saudiarabien är en viktig allierad. Alliansen med Israel nu, som håller på att växa fram mellan dem, är så att säga väldigt viktig. Den vill man inte rucka på. Man vill inte framförallt bli sedd att man ruckar på den. Och sen så finns det självfallet saker och ting som alla amerikanska presidenter, oavsett vilket läge de tillhör, har problem med Iran. Och där är ju så att säga Saudiarabien det landet i Persiska viken som dragit den största lansen för att mota tillbaka Iran. Så det går inte. Och det vet vi att Biden nu nyligen, han hade en intervju med Thomas Friedman i New York Times, där han pratade om att man så småningom, kanske så att säga i nästa omgång av förhandlingar med Iran, så ska de här regionala makterna vara med. Och det finns en logik i det då, därför att man vill ju såklart att de ska vara med i spelet så att de inte försöker sabotera det sen. Men den inställning som Saudiarabien just nu och Israel har, där handlar det inte om att förhandla med Iran utan att få Iran att kapitulera. Så det är lite svårt att se att om de blir indragna i en ny förhandlingsomgång om någonting med Iran, hur de skulle kunna spela en konstruktiv roll. Och Björn, om vi vänder oss till Europa. Vad säger du om valets utfall för relationerna, de transatlantiska relationerna? Det var ju såklart en stor lättnad för de flesta europeiska ledare. Som ganska snabbt tyckte jag övergick till en sorts frenesi över att faktiskt etablera nya former av samarbete. Möjligtvis har man lärt sig lite på de sista åren när man har suttit lite i Europa och väntat på vad USA ska ta sig till, delvis under Obama men också under Trump, och reagerat på det. Och nu inser man att man måste mer agera och någonstans hjälpa Biden med det man kan hjälpa med från Europa när det gäller samarbete. Jag menar, Europa är ju tydligt en av de regioner eller spelare som har förlorat mest på
på liksom Trumps transaktionalism och liksom totala ointresse eller aktiva nedbrytning av ett regelstyrt internationellt samarbete och ordning. Så jag tror känslan är mycket att nu måste vi liksom bygga upp så mycket som kan byggas upp under den här tidsfristen. Vet inte riktigt om jag delar Rospes syn på att det är väldigt lågt förtroende, men visst finns det en föraning om att det skulle kunna bli 4 år och sen blir det någon sorts Trump 2. Men den föraningen kan ju också sporra länder till att faktiskt försöka liksom binda upp samarbete. Nu får vi försöka knyta USA vid masten igen på olika sätt. Ännu mer än tidigare, så att vi faktiskt känner oss lite tryggare nästa gång det kommer någon av Trumps kaliber. Så jag bara menar, även en sån insikt om att det inte är för alltid det här kan ju faktiskt skapa mer samarbete. Och det tycker jag man har sett bara sista veckan, den här nästan tävlan i Europa om att EU-kommissionen har lagt fram sin nya grand deal som man då först ska försöka sälja in till europeiska regeringar och sen hoppas då sälja in till USA. Europeiska rådet fick se sig från sprunget. De lyckades bara få fram 2 sidor, Michel, ordföranden, medan då kommissionen tror jag presenterade 11 sidor. Så det är liksom så, och NATO har ju presenterat sitt nya sån här koncept för framtida prioriteringar som också har fått en prägel av att liksom nu är det tid att knyta ihop Europa och USA igen säkerhetsmässigt. Så att ett stort engagemang att försöka spela nu medan liksom bollen är varm. Sen är det klart att bollen är varm, förlåt, det var väl inte felaktigt. Men olika länder har ju sen olika förutsättningar och olika mycket att förlora. Tyskland tror jag är de som kanske har längtat mest efter det här. Merkel och Tyskland var hårt mobbade under Trump. Merkel verkar klara det alldeles utmärkt, men det är ändå såklart en väldigt enerverande position att ständigt bli påhoppad. Och samtidigt som också Tyskland är väldigt beroende av det system som Trump har tagit ära i att försöka montera ner, det vill säga en sorts regelbaserad världsordning. Frankrike som är lite mer savvy när det kommer den här sortens geopolitik som Trump förespråkade har kanske inte lidit lika hårt. De sitter i säkerhetsrådet, de har kärnvapen, de har kunnat hävda sig på ett annat sätt. Men jag tror att man är rätt lättad även där. Sen är det klart att länder som Ungern och Polen som nu dessutom befinner sig i en ganska dramatisk konflikt med andra europeiska länder över budgeten, de har ju ändå kunnat räkna med ett visst stöd eller liksom från amerikansk håll under Trumps tid, eller i alla fall att han har valt att titta bort och inte på något sätt kommentera de liksom brister i demokratin som har visat sig. Det får de nog vänja sig av med. Jag tror att Biden och hans administration kommer att ha väldigt lite tålamod för den sortens beteende. Så antingen kommer de få aktiv kritik eller bara se som helt irrelevanta. Så att där tror jag att man är såklart mindre nöjd. Sen är frågan vad man kan göra med det här. Som Sanna var inne på, det är å ena sidan någon sorts utrikespolitisk ambition som vi kanske då ser som normal. Normaliteten har återkommit, men som vi också hörde, läget är förändrat. Det är USA är en annan aktör, men Europa är också en annan aktör. Det har hänt ganska mycket under de här Trumps tid och delvis under Obamas år också. Det finns mycket mer ambitioner om att kunna utgöra en egen spelare i världspolitiken, det här som ofta kallas för strategisk autonomi. Och det här tog ju an en ny kraft under Trumps år. Man kan säga att det Trump lyckades göra var att liksom ena de fraktionerna i Europa som annars har dragit åt väldigt olika håll, det vill säga de som tycker, de transatlantisterna som gärna vill se ett väldigt nära band med USA, och sen då de européerna som gärna vill ha ett mer självständigt Europa. Under Trumps tid så har de här falangerna funnit att de har ungefär samma intresse, det vill säga skapa mer europeisk kapacitet utrikespolitiskt sett. Den ena gruppen vill använda det som ett liksom som en sorts hedging för att liksom mot USA som man inte riktigt litar på, och den andra gruppen vill använda det som ett sätt att som en liksom input till det transatlantiska samarbetet för att vara en mer relevant partner. Och den liksom den så kan man säga borgfreden mellan olika europeiska fraktioner, även om det även på ytan är det en konflikt, och vi har sett det mellan Frankrike, mellan Macron och AKK i Tyskland, försvarsministern, när de har skrivit debattartiklar mot varandra kan man säga om just det här med strategisk autonomi. Så konflikten finns kvar, men jag tror att den kommer fortsätta att liksom i praktiken
som kommer de vilja ungefär samma sak européerna de närmaste åren. Det vill säga man kommer satsa mycket på vår egen kapacitet. För vissa är det ett sätt att liksom vara relevant för Biden och, hans, och den transatlantiska länken. För andra är det en sorts försäkring mot att kanske om 4 år kommer en Trump 2. Och då är det bäst att vi har lite egna kapaciteter när det gäller utrikespolitik. Så på sätt och vis kan man säga att den logiken finns kvar. Sen en viktig fråga är ju det multilaterala samarbetet. Gunilla var inne på en del från miljöområdet, men det gäller ju många olika områden och där möjligtvis kan man se en sorts konflikt i eller en potentiell liksom slitning där att Biden har ju kommer vilja satsa ganska mycket på samarbete mellan demokratier. Det har diskuterats som en så här D10 att man helt enkelt samlar de demokratiska krafterna mer i världspolitiken. Och där är ju Europa lite kluvet till. Och jag menar, Europa gillar ju demokrati och EU-systemet. Men å andra sidan så bygger ju det här med en multilateral ordning lite på att vi faktiskt måste kunna samarbeta kring miljö, ny teknik, rymden, haven och så vidare. Även med då icke-demokratier. Så vad händer då med det multilaterala systemet om demokratierna tydligare går tillsammans? Ja, i den bästa av världen så kan man kanske se det som en sorts positiv input till det multilaterala, att vi demokratier samordnar oss bättre. Men jag tror att man från vissa håll i Europa kan se en viss risk i det här, att det blir som ett alternativ till det multilaterala samarbetet och att det då blir mer fragmenterat och att vi faktiskt inte längre då har några sant globala ramverk för att hantera globala frågor. Så där finns nog en viss liksom oro. När det gäller handel som vi var inne på så är det ju också lite nytt läge nu i och med att det här är ett område som på ett helt annat sätt har blivit politiserat. Dels i USA men också i Europa, och vi har sett att det har varit väldigt svårt att få igenom även väldigt progressiva handelsavtal inom EU på sista tiden. Om vi tittar på Kanada och så vidare. Så att jag är inte alls säker på att det blir särskilt lätt att faktiskt göra någonting mer, och framförallt inte om det visar sig att Biden inte har möjlighet till någon reell lagstiftning, om han inte vinner senaten, så tror jag att det blir väldigt komplicerat på handelsområdet. Samtidigt är det ju, för att avsluta, är det ju här på handeln som den liksom riktiga frontlinjen kommer gå mot Kina. Det vill säga, ska Europa och USA kunna enas på något sätt i vilken approach man ska ta gentemot Kina, så är ju det väldigt mycket på handel, när det gäller reglering av teknik, standards och så vidare. Så att det krävs ju ett ganska intensivt samarbete om man ska kunna ha en enad front mot Kina. Så det är väl det som talar för att man ändå kommer någon vart. Men jag tror inte att det kommer bli lätt, och framförallt inte om det ska till lagstiftning, vare sig i Europa eller i USA. Och när du talar om handel och fragmentisering så tänker man ju osökt på Brexit. Hur tror du att valet kommer påverka Storbritanniens relation till EU och kanske Storbritannien och USAs relation? Ja, jag menar på kort sikt så kanske britterna hade kunnat se någon sorts fördel om Trump hade blivit vald. Som han ändå har sagt att han är en väldigt stark supporter av Brexit och av en hård Brexit, till och med en avtalslös Brexit. Och han har viftat med möjligheten om ett väldigt snabbt handelsavtal. Medan Biden då tvärtom då har varit ganska skeptisk till det här projektet och är en varm anhängare av Irland och ja, kommer in med helt andra sympatier. Men på lång sikt så är det klart att Storbritannien har mer att vinna på en Biden-administration som faktiskt upprätthåller några av de regelverk, till exempel ett fungerande WTO-handelsavtal och så vidare, som skulle tillåta Storbritannien att ändå go global och bli liksom en egen aktör. Jag menar, Trump har ju liksom monterat ner alla de liksom samarbetsformer, eller i alla fall hotat att göra det, som Storbritannien skulle vara helt beroende av om man nu ska ge sig ut i världspolitiken utan EU. Så att på sikt så är det här ändå goda nyheter för Storbritannien, men det bidrar ju inte på något sätt till att förenkla deras process. Tvärtom, nu är ju liksom EU-systemet är helt upptagna nu med att så fort som möjligt försöka att skåra olika liksom avtal och ambitioner, låsa fast Biden och hans administration på en mängd olika områden. Och man lägger nog mycket mer tid och kraft på det än att hantera Storbritanniens fiskefejder och liksom det som kvarstår nu av förhandlingarna. Så att det gör det inte enklare på något sätt. De förlorar. Européerna blir mindre intresserade. De har inget stöd direkt och på kort sikt att vänta från en ny amerikansk administration. Så att på det sättet är det dåliga nyheter. Sen är det såklart att om man tänker sig i en
i den bästa av världar så skulle ju någon sorts ny transatlantisk grand deal som också då innefattar vissa handelsområden och så vidare, där skulle man ju då plocka in Storbritannien. Det hade ju varit det smidigaste, men det låter sig nog inte helt enkelt göras, och det är för både EU och USA är ju relationen till, ja, till EU, alltså de emellan, mycket viktigare än vad relationen kommer att vara till Storbritannien, bara om man tittar på storlek, handelsutbytet framöver. Och det talar ju lite till Storbritanniens nackdel när det gäller möjligheten att faktiskt påverka en sån stort nytt arrangemang. Om vi går tillbaka till amerikansk politik och dig, Sanna, är det sannolikt att elektorskonventet inte väljer Biden? Nej, det är osannolikt att det ska hända. Och så har vi en fråga här också om amerikansk politik. Visst är det så att även om det blir 50-50 i senaten så kan republikanerna filibustra och därmed förhala och stoppa beslut? Ja, det beror lite grann på vad det är för beslut. Filibusterreglerna har ju tagits bort i många fall, men inte i alla fall. Så det beror lite grann på vad det gäller. Och om vi tänker oss då Trump, Donald Trump och hans roll, vad tror du att han tänker sig framöver? Både innan Biden tillträder och kanske efter det också? Men jag tycker att det är lite intressant att se här vad som har hänt sedan valet. Dels att han redan har blivit liksom lite mindre intressant för en del stora medier. Eftersom han går mot att liksom förlora makt. När Biden väl är installerad så är ju Donald Trump en vanlig privatperson. Och fram till dess har han ju ganska mycket, har han ju presidentmakten, även om han är inne i en sån här lame duck-period. Jag tycker man ser det, han kan ju dels sätta en del käppar i hjulet för Biden, det försöker han ju göra redan nu och låsa fast honom vid olika saker. Och bara det här beslutet häromdagen om att, eller att han sa att han skulle dra tillbaka alla trupperna från Afghanistan utom 2500 före den 15 januari, om det skulle bli verklighet så kommer ju det att påverka Biden jättemycket. Sen tror jag att Donald Trump själv, även om han då lämnar Vita huset, så kommer han med ganska stor sannolikhet tror jag bli kvar som en politisk figur i alla fall i USA. Han pratar ju nu om att han kanske kommer att ställa upp i valet 2024. Och det finns till och med opinionsundersökningar som tyder på att han i ett eventuellt primärval 2024 skulle ha goda möjligheter att, liksom, att bli nominerad. Det tror jag är lite förhastat att säga det redan nu. Men han pratar ju om det här. Han har fått in rätt mycket pengar i de här insamlingarna som han har dragit igång. Att han och kampanjen har dragit igång för att driva juridiska processer. Om de här processerna nu är slut så finns det rätt mycket pengar kvar där. Som många tror då att han kommer att försöka använda själv då till olika egna saker. Han är ju själv, står ju själv inför, alltså det pågår ju en rad förundersökningar mot honom på olika sätt. Och en del av de där kan han inte undantas från, även om han skulle liksom benåda sig själv på något sätt då. Utan på delstatsnivå, så bland annat i New York, så finns det ju en förundersökning mot honom. Men jag tror att även om han inte ställer upp i valet så kommer han nog att fortsätta vara en politisk figur i medialt, inte minst. Och jag tror att, jag tyckte man märkte det, jag var i USA nu några veckor under november. Och man märkte väldigt tydligt att väldigt många av hans väljare, de blev jättearga på Fox News redan på valnatten. För att Fox News då, som har varit en slags propagandakanal för Trump, valde då att de sa till exempel att Arizona hade gått till Biden, och sen så småningom så sa de ju också att Biden hade vunnit valet. Och många av hans väljare då, i valet mellan Fox och Trump, så valde de Trump. Och lämnade Fox, var skitförbannade på Fox och gick till andra typer av kanaler som låg längre ut i höger eller som är mindre och framförallt onlinebaserade. Och det visar, tycker jag, lite grann att det finns ett utrymme för Trump eller någon figur som han att ha kvar den här publiken. Så att det kommer bli svårt för republikanerna att ignorera Trump. Och så länge han säger att han vill ställa upp, så lägger det någon slags våt filt på andra republikanska kandidater. Det blir, tycker jag, väldigt intressant att se vart republikanerna tar vägen. Och man ska ändå komma ihåg, tycker jag, att även om Trump fick förlorade valet, så fick han ju fler röster den här gången än man fick förra gången. Och förra gången, 2016, var det ju väldigt många, tror jag, som röstade på honom
som i första hand röstade mot Hillary Clinton. Det fanns ju en sån negativ liksom, röstning på båda sidorna. Den här gången så visste ju väljarna mycket väl vad de röstade på. Och det var ändå fler som röstade på honom. Så att jag tror att han kommer säkert på något sätt att finnas kvar. Sen om han drar igång en helt egen mediekanal, Trump TV som det pratas om. Det är ju en enorm apparat, en enorm investering. Så att det kanske är troligt att han går in i till exempel Newsmax eller någonting annat som är Trump-vänligt. Så jag tror att det blir svårt att ignorera Trump. Rospe, vad säger du om Trumps påverkan? Både nu inför den 20 januari men sen också kanske framöver från sidlinjen. Jag bara tänkte på några saker som Sanna redan var inne på. Men jag menar, man kan säga att dels handlar det ju om också vad Biden är villig att göra. Alltså kom ihåg när Obama blev vald så var ju en av frågorna som administrationen ställdes inför. Hur mycket vill de gräva i vad Bush-administrationen hade gjort, bland annat i Irak? Det gällde allt från PM som skulle rättfärdiga tortyr till och så vidare. Och där valde man ju på något vis att man skulle skapa borgfred genom att inte gräva för mycket i det där. Nu är ju de sakerna som Trump anklagas för av en delvis annat slag. Här pratar vi om liksom tydliga brott mot regler om vad Vita huset får ta emot i termer av presenter och liksom mutor och korruption och sådana saker. Så att den nya justitieministern kommer ju troligtvis inte kunna liksom bara lägga locket på bara för att man vill slippa eventuellt då provocera 70 miljoner Trump-väljare. Men det innebär ju också att Trump kommer få en möjlighet att hålla sin eld igång genom att då kunna hävda att han minsann blir trakasserad och förföljd av den här nya administrationen. Så vi har den biten. Men sen är ju nästa grej att vad Trump har gjort de senaste månaderna och framförallt ännu mer nu när det är någorlunda klart att han faktiskt har förlorat. Det är ju att han försöker ju sabotera saker och ting så långt det går inför att Biden tar över. Så tittar man på Mellanöstern, Pompeo åkte runt i regionen bara för någon vecka sedan innan den här iranske kärnfysiken till exempel blev lönnmördad. Och det är ju intressant att se då att det finns också redan nyhetsrapporteringar om att i princip så ska Trump sagt upp Pompeo att han får i vissa avseenden provocera lite som han vill så länge han inte drar igång ett riktigt krig. Så att det finns ju saker och ting där de försöker verkligen in i sista jobba på att lägga korten på ett visst sätt. Och Pompeo är väl kanske den som jag skulle säga är ideologiskt mest motiverad av alla de som finns kvar. Man får tänka på omsättningen han har haft på personal kring sig. Och Pompeo har ju också väldigt tydligt försökt muta in vissa typer av väljargrupper för att så småningom kanske själv få ställa upp som presidentkandidat. Gunilla, Martin eller Björn, har ni några kommentarer på vilken roll Trump kan tänka spela på era områden framöver? Eller framtids? Jag tror ju från ett europeiskt perspektiv så kommer ju Trump, eller det han representerar och manifesterar, att vara som en liksom varningsflagg hela tiden för hur vad som kan återkomma om inte Biden lyckas. Så jag tror faktiskt att beredvilligheten att faktiskt kompromissa kommer att vara större från europeiskt håll de närmaste åren, för man vet att och ganska snabbt de första säg 1-2 åren för Trump, man vet att Biden måste helt enkelt ganska snabbt kunna visa upp att han kommer inte sälja ut amerikanska intressen, vilket såklart kommer vara Trumps liksom skrik från sidlinjen, utan att han kan leverera ekonomisk vinning. Så jag tror att till exempel mycket av den här ekonomiska America First-politiken kommer nog finnas kvar, och jag tror att Europa får helt enkelt bara svälja det och försöka anpassa sig. Jag tror inte man kommer bråka lika mycket som man kanske hade gjort med Trump om de frågorna, för man inser att liksom Biden måste kunna leverera på hemmaplan. Annars så kommer vi få någon som Trump om 4 år. Så att, jag tror att han kommer finnas kvar som en rött skynke och göra europeerna lite mer samarbetsvilliga för att göra det lättare för Biden helt enkelt. Martin, har du någon kommentar? Ja, det ska vi se. Gunilla, kör av. Nu blev du mutad igen. Nu är jag med, ja. Eller hur? Jag hör dig. Nej, men jag tänkte att klimatdiskussionen just nu är så otroligt fokuserad på det här positiva, alltså Biden och hela den kraften, vad som kommer att hända,
Så att man har liksom tappat bort Trump lite i det. Det som han gjorde nyligen, det var ju att han sparkade den här Michael Kuperberg som är chefen för klimatforskningen i USA, eller sånt klimatforskarprogram. Så han försöker ju hela tiden liksom utföra sådana saker, men det har ju inte så stort genomslag. Så att jag tror att de flesta är väldigt lättade nu helt enkelt, och liksom att man tittar mer framåt. Att det kommer säkert vara som att liksom, hur det kommer att gå, vi vet ju inte hur det kommer att gå med de här klimatambitionerna och så, som vi pratade om tidigare, men att det kommer liksom vara som en varningssignal, så vad finns det i framtiden om vi inte lyckas helt enkelt, så kan man säga. Jag kan bara säga en sak, jag tänker att jag tror att man får vara också lite försiktig med hur stora förväntningar man har på Biden. Han har ju en otroligt stora inrikespolitiska problem som han kommer att behöva hantera dag ett. Pandemin har ju drabbat USA otroligt hårt, och sen hela den ekonomiska situationen och sen det här otroligt splittrade landet. Så att om man tror att Biden kommer att kastas ut i världen och försöka vara en, jag vet inte, någon slags motpol till Trump och så tror jag att jag tror att han kommer att ha väldigt mycket att göra själv först på hemmaplan. Martin, vill du lägga till någonting om Trumps framtida inflytande? Med mikrofonen på. Oj, förlåt. Det är svårt att se hur Trump utan att formellt vara landets president kommer kunna påverka några förhållanden i Ryssland eller i relation till ett stort land som Ryssland. Det skulle väl möjligtvis vara om han liksom återupptog några initiativ att försöka bygga hotell med mera. Men han lyckades ju inte under det 20 år, liksom under 90-talet och 00-talet, han inte var president. Och det, frågan är om han kommer ha några framgångar nu. Så jag tror inte att han kommer vara en faktor på det sättet. Då. Det tror jag inte. Anna, vi var ju inne förut på det här med den nya tillträdande regeringen. Men jag tänkte mer specifikt på den tilltänkta utrikesministern, Antony Blinken. Vad kan man säga om honom och hans profil? Men han har ju en bakgrund, han har jobbat för Joe Biden väldigt länge och har ju en annan, alltså han har ju varit mer inriktad på att vara lite mer interventionistisk än vad många andra har. Han var ju en av dem som stod bakom Irakkriget ursprungligen. Sen om han kommer att få hur mycket Biden kommer att lyssna på honom beror väl lite grann på även andra personer här tror jag. Men han är ju en 58 år och har varit utrikespolitiken i många år och jobbat för Biden och för Obama. Så att han är ju en person som har lång erfarenhet men står ju för den lite mer interventionistiska delen av den kulturen. Kan man säga. Är det någon annan av er som tänker att Blinkens profil kommer påverka ert område på något speciellt sätt? Jag tror både utrikesministern men också den diskuterade tänkta försvarsministern och nationella säkerhetsrådgivaren. Det är ju flera som har en ganska liksom kontinentaleuropeisk koppling. Blinken som har bott i Frankrike och talar utmärkt franska och även den tilltänkta försvarsministern, och jag tror att där kanske man ser någon sorts liksom slutligt tronskifte här nu, att det är amerikanska då tjänstemän och politiker som har en mer kontinentaleuropeisk koppling, om de ens har någon europeisk liksom koppling som kom till makten, och den här liksom urgamla kopplingen med Storbritannien och som ju från traditioner av gemensamma krig och så vidare, den håller lite på att dö ut, och det här är väl kanske då dåliga nyheter för den liksom så kallat speciella relationen mellan Storbritannien och USA, men är väl egentligen rätt bra för EU att det finns aktiva band mellan amerikanska politiker och kontinentaleuropa och numera EU. Och om man vänder sig åt vårat håll, vad ser ni för påverkan till en svensk, alltså för svensk del utifrån det här valet?
Björn, vill du börja först på den? Ja, nej, men vi, på samma sätt som att EU har lidit under Trumps liksom nedbygga av en sorts samarbetsorienterad och regelstyrd världsordning. Det här är ju svenska liksom paradgrenar och sånt som vi håller högt. Så det är klart att svensk utrikespolitik har väldigt mycket att vinna på Biden och det han representerar. Sen tror jag även säkerhetspolitiskt, jag menar, vi har ju en sorts Hultqvist-doktrinen om att vi ska ha ett stå militärt alliansfria men ändå ha ett väldigt nära samarbete både med NATO men också bilateralt med Storbritannien och med USA. Det har ju liksom stått vilat på en ganska skakig grund under de sista 4 åren med tanke på både vad som händer i Storbritannien och framförallt vad som har hänt i USA. Och där kan man väl säga att den orienteringen känns väl kanske aningen mer stabil med en bättre transatlantisk relation. Hade vi fått 4 år till med Trump, då hade det inte varit många kvar inom den här. Det var ju ofta, man sa ju ofta att nej, men det är inte med presidenten vi samarbetar, men vi har väldigt goda kontakter på olika delar inom administrationen. Men det där klingade ju mer och mer ihåligt ju fler som fick sparken från administrationen. Och 4 år till vet jag inte hur många det hade varit kvar som hade liksom värnat säkerhet runt Östersjön och relationen till Sverige. Men nu får man ju lite av en ny start i den relationen, så det är goda nyheter. Är det någon annan som vill kommentera? Jag kan ju bara lägga in några få ord som kompletterar lite det Björn sa. Att om vi tittar österut, svenska intressen, så Sverige har ju engagerat sig mycket i så kallade östliga partnerskapet, vilket är en vision om en bredare europeisk integration med länder som Ukraina, Moldavien, Georgien och så vidare. Och det är såklart ett projekt som har varit väldigt svårt, och många av de här länderna har ju sina egna interna problem. Trump visade ju inget som helst intresse för säkerheten och demokratin i Östeuropa, och nu kommer man att återgå i alla fall till den här tidigare mer konventionella amerikanska utrikespolitiken som ju vad gäller Östeuropa då kommer ligga mycket, mycket närmare svenska intressen, och det kan ju vara en viss lättnad då inför att Sverige nästa år kommer vara ordförande i OSSE. Och där Östeuropa och demokrati och säkerhet kommer stå i fokus. Kan man, nu har inte Biden utsett någon försvarsminister ännu, men kan man säga någonting om USAs militära roll framöver? Jag tänker öppna där för er alla. Björn kanske? Jag tror inte att lusten att, jag tror att det var någon fråga här också som jag såg, men jag tror inte att lusten att kasta sig ut i några nya krig är särskilt hög. Man får ju komma ihåg att det är inget starkt stöd för det, och det var det redan innan Trump, redan under Obama, så såg man ganska tydligt i undersökningar att den här liksom mer internationalistiskt orienterade och interventionistiska politiken, den var populär i området runt Washington DC, men i resten av USA så föredrog man mer arbete på hemmaplan. Och det tror jag man får acceptera, och som Sanna var inne på, det kommer finnas väldigt mycket att jobba med på hemmaplan för Biden-administrationen, så jag skulle inte tro att det här är liksom upptakten till någon ny liksom militär äventyrslusta, eller att, jag menar, att det kommer att bli något sorts hyperaktivt engagemang här. Sen kan man också säga att den liksom allmänna, det som kommer känneteckna utrikespolitiskt sett Biden-administrationen är ju den stora rivaliteten med Kina, som tonar upp sig som allt mer och mer som den avgörande frågan. Och där finns ju inte, jag menar, det finns ju såklart militära delar i det och hur man hjälper allierade framförallt i vissa delar av Asien. Men i grunden för USA själv så är det ju en geoekonomisk fråga. Handel, hur man bygger resiliens, vad vi kan lita på när det gäller modern teknik, vilken sorts teknik vi vill tillåta att Kina får tillgång till och så vidare. Så jag tror att det där kommer tyngdpunkten var i den här stormaktsrivaliteten. Och där kan man ju tipsa om det tidigare seminariet som vi gjorde med Kulturhuset, där vi pratade om just de här handelsfrågorna också. Det finns på UIs hemsida om man vill se det. Rosby, hade du någon kommentar? Jag tänkte säga att Mellanöstern är en av de områden där USA mest intervenerat och haft de absolut längsta krigen. Krig som delvis fortfarande pågår eftersom det fortfarande finns amerikansk trupp på plats. Och Biden kommer väl att försöka göra ungefär det Obama försökte göra, nämligen att dra sig ur
på något ordnat sätt, samtidigt som många i regionen vill ha kvar dem och några vill få bort dem. Och Obamas lösning på det var ju, därför att den här impopulariteten fanns redan då, det var att använda drönare, vilket inte gjorde nödvändigtvis att så värst många färre människor dog, men det var färre amerikaner som var inblandade på plats. Och vi ser nu till exempel i Afghanistan, det är ju att Trump håller på att dra sig ur rätt, så att säga, tvärt. Och vad det innebär är att talibanerna kommer, så att säga, få en mycket mer framstående roll än vad någon amerikan någonsin politiskt hade tänkt sig eller var villig att kontemplera när man drog igång det kriget efter 11 september. Så att, menar, även om Biden inte vill ha mer krig eller bli inblandad i fler krig, så kommer han, precis som Obama gjorde på sin tid, ärva ett par av dem där hans föregångare inte har skött det lilla som gick att sköta särskilt väl. Och han kan liksom inte bara lämna hux flux, därför att det är inte den typen av utrikespolitik som han vill föra. Och där alltså, visst, Blinken och company, de var runt Biden väldigt länge, men de har också då varit de som hjälpte till att försöka göra Hillary Clinton till president. Och Clinton var ju och är den typen av interventionistisk chicken hawk, eller vad man vill kalla dem. Så att den, liksom, att USA måste visa sig starkt militärt, den finns ju djupt rotad i Washington DC-kulturen oavsett vilket läge man tillhör i princip. Så att de impulserna kommer fortfarande finnas där. Du lägger ju upp det här som ett perfekt upplägg till ett webbinarium för att fortsätta den här diskussionen lite senare. Men vi ska tyvärr runda av nu eftersom vår tid är slut. Stort tack till alla er talare. Jättestort tack till er publiken som har tittat och som har skickat oss en massa bra frågor. Tack till Kulturhuset för att vi genomförde det här seminariet tillsammans. Och till er som inte har fått nog av amerikanska valet, vill jag tipsa om att vi har en sida på ui.se där vi har samlat alla våra analyser. Så där kan man hitta mer information om det. Tack för ikväll och ha det bra allihopa. Tack och hej.